So come on over, we can pass it. Tjena mina vänner, hoppas att det är fett bra med er. Idag hänger med er och jag hade tänkt att typ så här förhoppningsvis hjälpa någon av er där hemma i alla fall med typ lite tips och saker man kan tänka på när man spelar för att slippa dö av sjukt jobbiga grejer och saker som bara kommer sitta och grina för att man dött av. Så jag tänkte att vi ska gå igenom några grejerna. Ifall ni uppskattar det får ni jättegärna prenumerera på kanalen för det nya. Och sen inte glöm bort att checka in webbkoppen. Det finns en länk i beskrivningen som står på skärmen nu. Det finns massa nice grejer, vattenflaskor, tröjor, musmattor, ja, allting. Så att först ut på nummer ett så har vi att man litar för mycket på saker. Man, Ogge, shoutout till Ogge som glider in, jag ska stänga av det här. Men man litar för mycket saker. Man litar på att man går in i ett hus och man bara, det kommer inte sitta en trapp i taket. Man litar på att man går förbi en buske, det kommer inte vara någon i den busken. Och det dör den så ofta. Och det är så tråkigt sätt att dö på. Att man bara, nej men det kommer inte vara någon som sitter i den här busken. Varför skulle det vara det? Jag lovar. Tänk aldrig så, tänk alltid. Det finns en risk att det är någon i den här busken. Det är bäst jag kollar liksom. Och nu säger jag inte att ni ska gå runt och kolla varenda buske och typ så här, gå runt så här när ni går inte runt ett hus liksom. Men ha lite så här tänk att bara, okej, ska jag bygga en bas runt en buske? Jag kanske borde dubbelkolla så att det inte är någon där. Ifall ni går in i ett hus i Tilted Towers och sista ringar ner där inne, var beredd på att det kommer 17 traps runt hela huset. Finns ingen sämre än att dö någon som sitter i en buske eller någon som sitter under en liten grotta någonstans. Och man bara, va? Vem sitter här? Folk gör sånt, alltså, jag lovar. Och sen är tvåan också att man inte har high ground. Och för er som inte vet vad det är, ifall någon står på ett berg och ni står här under och de skjuter på er, det finns ingenting man kan göra. Man kan försöka bygga lite trappor, men man kan inte fightas tillbaka. Alltså man kan inte stå och skjuta rakt upp, för de kommer vinna den som står uppe. Så det, tänk alltid på den här fightas. Ifall någon som har ett berg, någon som står högre upp än er, då vill ni inte ta fighten. Så det ni försöker göra då är att ifall ni är under ett berg och de är uppe på berget, försök att dra er bort. Ni bygger så här plankor över så att ni skyddar er, springer. Så bara spring iväg därifrån, gå upp på berget och ta fighten igen. Och ni kommer också märka det, säg att ni ser en John Wick. Alltså det första ni kommer göra, den kommer springa mot er. Och så kommer man bygga så här två stycken såna här trappor bredvid varandra längst upp för att få high ground. Det är det det handlar om. Man vill alltid ha high ground. Och det är det absolut lättaste sättet att ha en fördel över någon, att just vara ovanför dem. Så tänk alltid på det när ni tar fighter. Står ni under dem, var beredd på att de kommer vinna. Och det finns massa saker man kan göra. Man kan antingen, som jag sa innan, man kan så här byta position, man rör sig runt berget, eller så bygger man en så här trappa rakt upp. Så att alltid för att ni ska gå på och fighta någon som inte vet om att ni finns, bygg typ två trappor upp så att ni kan skjuta ner ifrån stället. Mycket bättre tips. Och det kommer verkligen, det kommer hjälpa er sjukt mycket. Ifall ni inte redan gör det liksom. Och nu hoppas jag att väldigt många av er redan hemma gör det, men jag har sett folk som inte gör allt. Så att till er som inte gör det, börja göra det. Se till att ha high ground. Och det här är någonting som man försöker tänka på hela tiden när man rör sig på kartan. Och det handlar om att man inte vill bli mackad. Och jag säger det här med streams fett ofta, men alltid när jag spelar, jag bara okej, vi ska inte bli mackade nu. Det är det värsta sättet att dö på i Fortnite. Och att bli mackad är när man typ ser att man kommer från Dusty Depot. Så springer man till Salty Springs och så fightas mot någon här. Och så står man och fightas mot typ två personer kanske. Och så kommer typ tre pers från Retail Row. Det kommer folk från Tilted. Och helt plötsligt sitter man här i mitten och man har folk runt hela. Och man bara blir skjuten från 17 håll samtidigt. Det är legit en bajsmacka. Det finns inget värre än att bli bajsmackad i Fortnite. När det är 17 personer som skjuter på en, man bara, vad ska jag göra? Jag kan inte göra någonting. Det går inte att ta sig iväg, man kan inte byta position. Det är bara typ dansa tills man dör liksom. Så tänk alltid på det, att försöka hålla er lite i kanterna. Tänk att inte var inte i mitten. Ifall ni ser två lag som skjuts, det är perfekt. Då kan ni macka dem. Då langar ni en bajsmacka på dem. Så att försök alltid att, hör ni skott, om ni går dit och checkar, ni kanske kan få in ett fett bra läge att skjuta på dem som ni kan bli skjuten på. Så att försök undvika att bli mackad. Och ett ställe man alltid, jag lovar, alltid, man får alltid den fetaste bajsmackan när man drar på de här ställena. Och det är runt Dusty Depot. Jag langar upp en sån här bild med typ så här rött när ni ska hålla er borta ifrån. Ifall ni går här, var beredda på att ni kommer bli mackade. Var beredda på att folk kommer sitta på berg och skjuta ner med high ground. Och var beredd på att jag sa att det kommer vara jättejobbigt ifall de skjuter ner. För ni kommer inte kunna dra er därifrån. Ni måste så här, bygga plankor och springa iväg. Och då kommer det vara typ folk i Salty Spring som bara tjenar där. Ser ni att ni springer och ni knipar, skjuter två skott och man dör liksom. Hela det området är mardröm. Det är riktigt hemskt. Och var beredda på att ni kommer bli mackade för ni springer där. Och en grej jag sett att folk gör är att man litar för mycket på skinnet. Man ser att det kommer någon som är John Wick. Och man bara, nästa nummer kommer bäst i världen. Jag kan lika gärna släppa mina vapen. Gör inte det. Jag har sett jättemånga John Wick som är, man bara, hur gick det här till liksom? Och det är också en grej jag testade i en video med det här, att man inte får spela utan skin. Behandla spelaren annorlunda, och det gör de helt klart. Alltså det brukar man göra det. Man ser så här, men de där två har ingen skin, vi springer på och skjuter med shotgun rätt skott. Men sen så man vet inte, de kan vara fett grymma. Skinnet är någonting man litar för mycket på. Man bara, men den här gubben har Bright Bomber, kommer bäst i världen. Den där John Wick kommer bäst. Det är ingenting, så tänk inte för mycket på skinnet. Utan satsa mer på hur de spelar liksom. Och det är samma grej, man ska inte förlita sig på att någon är nybörjare bara för att de inte har skin. Och en grej som man också är väldigt viktigt att ha är en lootrut. Så att man säger att man droppar i Retail Road, då har man alltid ett hus, man springer alltid dit, man kollar alltid det här rummet, man kollar om det finns sin sista här och sen så springer man vidare. Då vet man precis vad för ungefär saker man kan få.
gentemot att typ så här droppa i en stad för första gången, bara droppa i Lucky Land, man bara vart ska jag någonstans? Så springer man runt och typ så här hittar ingenting, springer runt med typ så här tre bandage och en portafort och man bara vad ska jag göra mot någon med tjockt igen? Och det händer just när man inte har någon loot route. Så att försök att hitta någonting som ni gillar. Jag har gjort jättemånga videos där vi testar olika ställen att landa på. Och ni kan också kolla på mina videos vart jag brukar landa och typ så här kör någonting sånt. Det finns massa bra rutter man kan ta så man springer och lär känna liksom. Och just genom att göra det så kan man ta bort den här möjligheten att bli dödad om att helt random. För att man inte vet om det. Utan om man vet om vart alla rum är, vart alla kistor är, då vet man bara okej, vänta lite, här är någon som slår, jag vet vart de är. Så att det är ett jättebra tips. Se till att hitta någon rutt som ni tycker om. Och ni behöver inte köra hela tiden liksom. Men ifall ni vill gå in för att vinna match, se till att ha en bra rutt. Det var i alla fall de tipsen jag hade. Glöm inte bort att ni är fett bäst. Och som sagt, ifall ni är på kanalen får ni jättegärna trycka på prenumerera-knappen. Vad är det som händer? Nej, jag bara sträcker på mig. Oj, ska vi åka risk i det? Som så här, står de där snubbarna på gymmet som bara måste sitta och skrika. Man bara, ta det lugnt, det är 15 så kilo liksom. Det är så här. Finns det något värre än dem? Vad fan, alltså de bajsar du ner eller vad händer? Tränar du eller bajsar? Har du bajsat så mycket någon gång att du har träningsväg i magen för att trycka? Nej. Okay. Annars då, bilen går bra. Bilen går bra, frugan går bra. Vackert väder idag i Fortnite. Ingen storm alltså. Alla, har vi någon som landar med oss? Mors är alla fiender. Ja, det är helt rätt med oss. Men, vad känsligt. Inga kistor heller. Det var ganska tomt med kistisar. På riktigt, ja, helt dött. Ingen här, inga kistor, inga hoprocks. Vad hänt med Risky Reads? Det här brukar ju vara bästa stället liksom. What happened to you, Risky? För att bygga en stor mur runt alltså. Ja, exakt. We gotta build a wall. A giant wall. Keep out all the Fortnite noobs. Fortnite noobs. Noobs. Bra. I have always really liked a guy named L22's videos. He is the best. I learned so much from him, and he gets me hyped for the day. I watch him every day before I go to the Oval Office. Sit down, have my coffee with Kim. Kim is really cool. Kim's really cool. Kim is my new best friend. Varför kaffe dricker Donald Trump då? I love Nespresso, just like George Clooney. Those little thingies you put on the thing, yeah, I love it. Ooh, ooh. Okay. Hur många mjölkarna? I love it. He was a very bad man, bad man. Okej, nu har jag fastnat i det där. Det kommer aldrig komma någonstans. I will never stop. Det blir min Donald Trump plays Fortnite. Det är nice. Alltså. Men vad tycker Donald Trump om Fortnite med PUBG då? Vad är bästa? Between Fortnite and PlayerUnknown Battlegrounds, I would say that Battlegrounds is more realistic, while Fortnite is more fun, yeah. Fun, but yeah. None of them are the bad man, no. Both of them are pretty good. I like to tweet a lot about how I feel. about the games. Fortnite is for kids. But my kid, no, Donald Jr., no games. Nej, alltså, det är så läskigt med att låta som honom, alltså, det är sjukt. Don Jr. asked me to play Fortnite with him on stream. I said no, because Fortnite is a bad game. I only play PUBG. PUBG is for the White House. Fortnite is for Kim Jong-un and his little Rocket Man. Det är sjukt, tiny Rocket Man. Oh. Det är sjukt, alltså. Wow. jag såg ju någon sån grej alltså. Sen han du hade en fullt. Vill ha en mini eller? Ja, gärna. Wow. Nej, men sen han blev president alltså, eller sen startade sitt Twitterkonto typ 2014 eller vad. Så har han tweetat typ så här 178 000 gånger, vilket snittar typ så här 12 tweets per dag. Du vet att jag knockade en kille där borta vid stenen. Vi måste ju typ ta dem alltså. Jo, det. Vi behöver dra sen efter det, men vi går och slaktar alltså. Jag är lite nade, så långa. Ja, långa då. Jag pushar här. Jag kommer dra impulse nade, no scope 360 bara så du vet. Kör det. Där kommer naden in och kommer för stress. Jag har typ inget material.
Jag har 70, 80, jag räcker inte droppa. Åh, det där såg ju snyggt ut. Nice. Nej, det var det jag missade noskopet alltså. Ingen noskop. Fan vad den. Okej, ska vi... Har du plats för en stor potion? Ja, så kan jag ta bandagen, eller? Absolut, droppa. Ja. Så har vi några extra bandage om vi hamnar i stormen, för det känns som så. Åh, oh, alltså. Bra tänk. Det kommer vi nog göra. Oh my god. Have you seen the ratings on Tape's channel? They're so bad. He talks about being nice and stuff, but I love L22s. Ever since he started playing with me, his ratings have gone straight up. My Tape's channel is dead. Oh, det är folk i Tomatotown. Okej, okay, jag ska bara knocka den här killen. Jag glassar, nej, jag missade! Glassar hela munnen, men jag skyddar. Jag käkar en sån här glassbåt, alltså. Det är fantastiskt. Oh my god. Donald Trump is coming for these guys. Det har du bara. Eller gotta get it. They're bad men. They need to be taken care of. Last night in Fortnite. Last night in Fortnite, I know. And I know. And I know. And now know. Jag hörde ingenting i mitt huvud där, alltså. Det var... Du helt... Han måste ha sprungit in här, tänker jag. Ja, han är här. Han står. Åh, du, alltså! Jag tittade fram en sekund. Åh, det där medkittet tar vi, va? Ja, exakt. Jag har 13 bandage och så sa jag impulse names, tänker jag. Nice. Då drar vi. Här finns det mer bandage också. Jag kan ta några till. Nice. Så, nu har jag 15 bandage, det är bra. Bra. Jag kan också plocka upp någon till för att jag dricker en dricka, eller för att droppa en till dig, så kan du dricka. Ja. Ah, men vi kan ta den. Vi hinner, alltså det här är inget. Ja, det är lugnt. Nice, mannen. Ja. Alltså, jag såg ju att min kompis Noobwork, han har spelat med Norges statsminister. Jag såg det på hans Instagram igår. Alltså, va? Så det är väldigt kul, så då tänkte jag att vi kan ju spela med Donald, alltså. Men jag tänker att vi drar in Donald på lite squad, så vi carry honom. Ja, men alltså, det är verkligen, det är ganska sjukt för att jag fick precis tag i Donald Trump, alltså. Du gjorde det, alltså? Hello, Mr. Donald. We seem to have some problems with the connection there. Oh, that's fine. I'm just sitting in the White House tweeting. Oh, okay, that's cool. So I'm playing with my friend L22. So do you know anything about Fortnite? I love Fortnite. It is the best. But ever since you stopped playing with me, your ratings have gone down. But L22's ratings are going straight up, so I'm really interested to hear about that. But he's a bad man, so I can't really play with him. Oh. Yeah, that's interesting. Alltså, han är ju speciell den här Donald, eller hur? Alltså, han var tvungen att ha varit någon... En av killarna är 1-2-5, så du vet. Det där var det sjukaste jag hört i mitt liv. Alltså, produktionsvärde på det här vanan. Ja, men det är ju såhär, jag råkade... Det var väldigt spännande, för han bara... Det bara hände, han bara kom in där. Det var så alltså bara jäkla bra timing, alltså. Det var... Ja. Det var fan snyggt. Det var... Men alltså... Vänta, hallå? Men nu ringer ju, tror jag Arne som ringer. Arne? Vänta, vi måste... Arne, du får häng kvar en stund. För vi har lite folk att mörda. Jag slaktade en. Åh, han har råkat! Hans polare fick ju slått på mig. Ja, du är utan fysiken. Jag knockade en där borta, alltså. Snyggt, mannen. Ta en slut snabbt. Okej. Nej! Nice. Jag hade inte laddat om min raket eller min sniper. Jaha. Oh, det hade varit så snyggt. Ja, det hade varit fett att bara impulsa över och snipa honom. Är det mer folk? Det är sällskap, ja. De är kritvita också. De var kör de då? 291. De står och byggt lite en hideo. Ja, där. Okej. Jag är knockad. Jag ser han. Bra. Alltså, andra har ett åt, han är helt död. Det är folk bakom oss också. På riktigt? Ja. Alltså, vad är det som händer? Ja, där ja. Men slunt inte dem ett litet tag. Blästa dem som är... Nej! Jag håller på att knocka dem här, eller jag just känner att jag träffar typ allt just nu. Okej, okay, jag tar dem där. Oj, jänta, de har skjutit som skönde sen. Åh, vilken jobbig. Alltså, varför blir det så mackade, mannen? Jag vet inte. Nu bygger de upp.
Men alltså du skjuter några där och det är några där. Ja, vad tänker du? Det är världens macka. Bajsmacka kallas det. Alltså det här är ju bajsmacka utan dess like. För alltså han där borta ett hopp, jag skojar inte. Jag knockade en. Snyggt. Ah, han fick båda. Oh! Han var ju här! Han är här mannen, han är ett hopp. Han... Snyggt. Nu kommer han. Hört igen. Ja, där. Han är ett hopp den här killen också. Kom igen, hoppa då. Vi måste sticka sen. Jag vet. Varför händer dåliga saker hos mannen? Var tog han vägen, han som knockades här? Jag dödade han. Ja. Vill du ha jetpack? Jag kan ta den gärna. Shit. Vad ska vi göra? Jag går jetpack och tar hand om dem. För jag har medkit, jag kanske ska lite till alltså. Ja. Jag har 15 bandage fortfarande. Nice, vi kommer behöva dem. Kolla... Vart är det någonstans? Där. Han är i botten. Nice. Hade han några grejer? Oh. Nej, men de där borta kanske har. Ja, det kanske har. Vi drar efter det. Vi springer nu. Kolla efter kundvagnar också. Kundvagnar. Ja. Men nu är det så intensivt alltså. Ja, men alltså vilken jäkla ångest. Vi får inte ens andas liksom. Jag menar, vi har haft Arne Weisse på hål. Ja, jag tänkte det. Han sitter här i stressad stackare. Hallå? Nej, men hej Arne, gud vad kul att du ringer in här till kanalen. Ja, men jag sa att jag tittade på er pojkar när ni spelar och det är väldigt underhållande. Jag tycker ni ska byta ut istället för Kalle Anke på julen som kanske tids och älskar. Då hade varit kul. Ja, men gud vad snällt alltså. Det är väldigt, det var väldigt fint sagt, eller hur älskar då? Ja, jag kunde ta det. Ja. Men nu ska jag gå och sätta mig och kolla lite. Ja, hejdå! Alltså, ja, hörde du vad han sa i slutet? Nej, dålig lina. Ja, det var väldigt dåligt. Det var väldigt... Han menar till helt annat alltså. Ja, alltså man märker ju att han... Åldern har börjat super i aura nu, eller hur? Exakt alltså. Nej, på riktigt, det är sjukt att jag drog igenom det här alltså. Alltså, det är så jäkla grym man. Det är helt stört. Det var väldigt, väldigt kul. Jag tycker att det är roligt att ha någon som skrattar åt det istället för mina kompisar som bara typ säger att de är less på mig. Det är bra. Efter 7 timmar har det varit sex och de bara, nej, vi orkar inte. Ja, nu tickar det bara en så länge. Ja, men nu kommer det in mot mot jobbiga areat alltså. Ja. Jag snor alltså, kolla nästa slurper. Zon då. Ja, jag måste dra lite bandage. Ja, gör det. Ja, men alltså, vad är det som händer? Hur många kills har vi egentligen? Jag har 4. Nu då? Vi har 12 totalt. Va? Nu tickar det ont. Nu gör det ont, mannen. Kommer vi klara oss in, eller? Ja, det tror jag. Okej. Nu kämpar på. Jag har kollat så att du inte har launch. Jag hade 5 fäll om det ingen launch. Ja, nej, jag hade faktiskt inte. Men alltså, jag tror jag klarar det. Har du... Du hade en medkit också, va? Ja, jag har använt det redan. Så att ifall du har lite bandage... Jag kommer klara mig. Men ifall du har lite bandage och droppa sen så bra, snacks. Ja, jag måste dra några. Ja, gör. Ja, du behöver dra alltså. Men jag kanske klarar det. Det tar ju 5 sekunder att dra varje, så jag måste ju typ tänka efter det här lite. Kom igen. Jag står precis här på kanten. Jag kan inte rädda dig, men jag kan... Okej, jag måste dra 2. Det tickar som fasen nu alltså. Kom igen. Arne, ge mig kraft. Kom igen. Kom igen, jag ser dig. Spring. Okej, vi klarar. Vad var det där som lät? Nej, det var bara glädje. Glädje. Okej. Alltså, kolla nästa jäkla zon. Men varför händer det oss? Vad har vi gjort för att förtjäna det? Ja, det är ju helt skandalöst. Vi tar... Ja, nu har jag slut heals. Jag tog ett mer än dig för att vara riktigt taskig. Alltså. Nej, men shit. Vi har ju 50 var nu. Ja, det är ett dropp där borta som folk går för, tror jag. Ser du det? Ja, den försvann direkt. Ja. Men ska vi gå dit och döda dem, eller vad tänker vi? Nej, alltså jag tänker vi springer rakt in och sen så snipprar vi dem i ansiktet. Typ. Okej, det var en bra taktik. Men bra, väldigt bra. Här var det ingenting inne i heller. Hoppas att du kommer att fälla nu, så vi suger. Jag tänker såhär, bandage är en sån sak man ändå lämnar kvar liksom. Du fattar vad jag menar? Ja, men exakt. Okej. Men den här springer vi, den här hinner vi undan. Så att... Tror du vi gör det? Ja, de är långsamma nu va? Ja, det tror jag.
De blir långsammare och långsammare. Kolla, var lite rädd på berget där till höger om oss. Det ser ut som någon har byggt upp där, men jag vet inte var de är kvar alltså. Ja, alltså jag är nästan säker på att det är folk, eftersom att alla måste hit. Ja. Så, alltså de flesta har ju landat tidigare, alltså så. Då känns det som att alla håller på att springa nu. Jag tänker det, och det är ändå tur för oss, för då kommer vi ligger nog säkert rätt långt bak och de som har varit här liksom. Vi såg ju några till vänster och... Ja, det var ju några som gick på droppet och sen är det säkert några där. Ja. Och sen så är det säkert några magan. Så vi har fyra lag va? Ja. Ah, shit. Jag håller ögonen till höger alltså. Jag springer upp för den här, tänker jag. Gör det, Vanna. Oj, de bygger här till vänster en portafort här. Åh! Ska vi... Det är en launchpad, så att håll koll. Anna, jag ser folk i portafortet bygga, men jag vet vad jag funderar på. Åh du, höger bakom oss, bakom oss, 20! Alltså, hade jag kunnat träffa ett övrigt livskött. Själv på ena. Åh du, jag tog direkt! Han hade farmat sig någonting. Han började stå skiten av mig. Ja, vi är inne i zonen. Du kan pusha. Låt dem pusha dem. Fightas istället och så revive mig sen. Eller, oh, där dog jag. Nej! Gud vad det smäller! Ditt HP, mannen. Åh, oh, nej! Nej! Latest Donald alltså, Trump kunde rädda oss där, alltså. Nu. Jag har... Fasen! Vi hade så lite liv också. Vi hade lite liv, kom precis in i cirkeln. Ah, inte ens Donald Trump, Arne, kunde rädda oss där, mannen. Nej, inte ens Donald, alltså.